Hej och välkomna till Felonius sällskapsspel. Idag ska vi börja med att göra en shoutout till en ny prenumerant och en följare på just den här serien. Danny, välkommen. Danny har också funderingar på att göra en egen sån här serie och det ser jag verkligen fram emot. Det vore jättekul om vi vore några stycken som gör det lättsamt, amatörmässigt visserligen, men ändå. Det här är saker och ting som många av oss har växt upp med. Idag ska vi titta på ett piratspel och det heter Pirat. Originalet hette Buccaneer och är från 1958 och utgavs av Waddingtons. Det är utgivet, den här versionen är utgiven 71 utav Palettspil i Danmark. Alga hade också en version. Det är ett familjespel med 2-4 deltagare. Och det är från 8 år. Och maken till simpla strategiska variationer, det är knappt man kan få. Men det är mycket regler, vilket gör att det här blir lite sämre än det som jag gillar pirater. Men jag tycker i alla fall att det här borde nytryckas, absolut. Det är kul. Det här är vad spelet innehåller, en spelplan. Inga tärningar, det ska väl finnas en tärning kvar. Vi har 4 små båtar med segel och allt. Den rymmer 2 skatter och här har vi skatterna då. Jag har väl funderat på att byta ut några. Det ska vara 6 delar och jag ser att jag har bara 4 tunnor till exempel med rom. Däremot har jag samtliga kort när det gäller besättningskort och samtliga chanskort. De 2 är ju det som egentligen är det avgörande. Man ska få ihop, det är det som är liksom vitsen. Vinner gör den som får ihop 20 poäng av summa skatter. Diamanterna är till exempel värda 5 poäng, rubiner lika så. Guldet är värt 4 poäng, pärlor värd 3 poäng och rom värt 2 poäng. Problemet är bara att du måste köpa besättningskort. Besättningskorten visar både hur mycket du kan segla, det ser du på baksidan av kortet, men också vilket stridsvärde du har på kortet. Och de här måste du köpa för dina skatter, så att precis just då är det svårt. Sen är det också så att du måste ha 3 av varje sort för att kunna räkna det till poängen. Så har du till exempel 3 diamanter, då har du redan fått ihop 15 poäng. Då behöver du bara ha 3 rom så har du 21 och har vunnit. Men å andra sidan så kanske dina diamanter var tvungna att handla besättningsmän för att överhuvudtaget kunna komma till skattön och så vidare. Återigen är det fyrkantiga rutor. Du kan bara gå en riktning när du börjar. Och då räknar du alltså ihop antal poäng du har på baksidan av dina kort. Här har du till exempel 6 steg du kan gå. Det är mycket roligt tycker jag faktiskt. Och det här chanskortet, det är ju bara lite extra kul. Du kan alltså blåsa iväg till exempel till hörnorna här. Det finns ett antal hörnor. Och där borta fanns det ingen. Som du kan hamna i och måste då börja om. Och då måste du ta dig ut härifrån. Du har en egen hamn. London till exempel, du har Genova, Amsterdam och Cadiz tror jag du har där. Det är en av de här som är Amsterdam är tydligen bara för sig, då är det Marseille då. Ja, spelar roll. Och det är ganska simpelt, alltså det är simpelt. Du kan antingen gå diagonalt eller horisontalt, det spelar liksom ingen roll, eller vertikalt. Och när du kommer i närheten så kan du alltså gå in på skattön och hämta. Men du kan få bara plats med 2 skatter på båten. Och så kan man då slåss förstås. Och då är det så här att då räknar man ut. Har du de här korten på hand, 3, 2 och 5. Då räknar du ut medelvärdet eller mellanvärdet mellan de svarta och de röda. I det här fallet så har du ett stridsvärde som är 3. Och är ditt stridsvärde högre än motståndaren så har du vunnit kanske hela hans skatt. Blåsa iväg honom till slättön eller till piratön
Och där måste han kanske bli av med sina besättningsmän och måste börja om. Du behöver inte göra det. Du kan stå kvar. Det finns massor med saker just med det här. Och just det faktum att de här korten avgör lite grann hur du ska tänka. Ska jag satsa mycket pengar, mycket skatter på de här i början för att snabbare kunna få skatter i slutet? Eller ska jag spara lite av skatterna i min lilla hemmahamn här borta? Ja, det avgörs. Nåväl, vad säger man om det? Jag till och med var tvungen att trycka ut de engelska reglerna, Buccaneer-reglerna, alltså från 58, för att få samtliga regler, för jag hade ju inga regler till det här då. Det är överlag ett mycket bra spel, alltså det är det. Jag har inte fått spela det ofta och det finns de som tycker det är krångligt för det är mycket regler. Men när man väl har spelat de här reglerna några gånger så märker man att de är logiska. Det är ju så här det bör gå till om man nu ska använda den här typen av kort. Får ni tag i ett som heter Pirat eller om det heter Buccaneer, det är värt att behålla. Garanterat. Tack för att ni kikade. Hej då.